5, 4, 3, 2, 1, kör! Start 60, medium vänster, till medium vänster över krön, 40, tvär höger plus, 40, tvär höger plus, till svag vänster minus över krön, 40, tvär vänster, 30, medium vänster över litet krön, sten inner, kraftig höger plus, kraft, räcke 40, svag vänster över lyft, nu blir medium i, tvär höger, sten inner, kraftig vänster plus, sten inner, 100, tvär vänster minus, till tvär höger minus över krön, sten inner, 60, tvär höger plus över lyft, 60, asfalt i, tvär höger minus, förbi vägskälet, varning, stort lyft, 80, kraftig höger, extra lång, öppnar över knipen minus asfalt, 50, med medium höger, minus över krön, till öppen vinkel vänster i vägskäl, 50, tvär vänster, 60, öppen vinkel vänster i asfalt, 40, tvär vänster plus, 80, kraftig höger minus, sten inner, 60, svag vänster över litet krön, till tvär höger, sten inner, 60, asfalt i vinkel höger, öppnar till medium vänster plus över krön, 50, kraftig vänster till kraftig höger minus 50, kraftig höger, nej fan, kraftig vänster minus kraftigt i vägskäl 80, svag vänster minus 80, kraftig höger minus sten inner 60, här tvär höger till medium vänster över litet krön, sten inner 80, tvär höger plus över litet krön 60, medium vänster, här borta medium vänster över krön 40, tvär vänster nyper lyft över lyft och 40, tvär höger nyper över två krön 60, mål 40, tvär höger här. Fem, fyra, tre, två, ett, kör! Start 60, medium vänster till medium vänster över krön, 40, tvär höger plus 40, tvär höger till svag vänster över krön, 40, tvär vänster, 30, medium vänster över litet krön, sten inner, till kraft, tvär höger, nu blir kraftigt räcke, 40, svag vänster över lyft, nu blir medium i, tvär höger minus, sten inner, 40, kraftig vänster plus, sten inner, 100, tvär vänster minus, till tvär höger minus över krön, sten inner, 60, tvär höger, plus över lyft, 60, asfalt i, tvär höger, förbi vägskälet, varning, stort lyft här, 80, kraftig höger, extra lång, nyper minus, asfalt.
3, 2, 1. Kör! Medium vänster till medium vänster över krön. 40. Tvär höger plus 40. Tvär höger. Till svag vänster över krön. 40. Tvär vänster. 30. Medium vänster blir lite krönsten inner till tvär höger. Nu kraftigt plus räcke. 40. Svag vänster över lyft. Medium vänster. Eller nej. Tvär höger sten inner. Kraftig vänster plus sten inner. 100. Tvär vänster minus till tvär höger minus över krön. Sten inner. Tvär höger plus över lyft. 60. Öppen hårnål höger. På asfalt. Bra. 40. Medium höger minus 50. Kraftig vänster plus 30 över lyft till kraftig höger minus i vägskäl. 60. Svag vänster minus 80. Kraftig höger minus sten inner. Kraftig höger minus sten in 60. Tvär höger till medium vänster. Lite kramsten in 80. Tvär höger plus 60. Medium vänster minus över kram 40. Tvär vänster nyper och lyft 40. Tvär höger över. Tvär höger över två kram 60. Bra Janne! Håll 40. Tvär höger. Fem, fyra, tre, två, ett, start. Medium vänster till medium vänster över krön 40. Tvär höger plus 40. Tvär höger till svag vänster över krön 40. Tvär vänster 30. Medium vänster över lite krönsten inne till tvär höger. Knyp kraftigt räcke 40. Svag vänster över lyft. Knyp medium i tvär höger minus sten inner 40. Kraftig vänster plus sten inner. 100. Tvär vänster minus till tvär vänster minus tvär höger minus över krön sten inner 60. Tvär höger plus över lyft 60. Öppen hårnål höger. Asfalt vägskäl. Medium höger minus 50. Kraftig vänster plus 30. Lyft till kraftig höger minus i vägskäl 60. Svag vänster 80. Kraftig höger minus sten inner 60. Tvär höger till tvär medium vänster över lite trött sten inner 80. Tvär höger plus 60. Medium vänster minus över kram 40. Tvär vänster minus över lyft 40. Tvär höger plus över två kram. Fan är jag för långt fram. Bra jobbat. Ja, du låg åtta efter första, det är bra. Ja? Du låg åtta efter första. Ja, och nu så... Slog han på lite extra. Ja, nu så var det lite... Nu var det inga jättemarginaler. Om man hade jämfört det här med en bunkkurs. Va? Om vi hade köpt en bunkkurs nu, är det 155 någonstans i BPM då? Nej, jag är nog inte uppe i mer än 140 ännu. Jaså? Det är så att någon jävla stans så har jag bakhuvudet att jag hinner inte vara i garaget till snabbanevattnet. Så att jag har väl gått ganska stora marginaler, men jag har väl också så fort jag kan, men ändå ganska kontrollerat. Härligt, det är bra. Ja, nej, men det är ju det som vi alla som åker rally håller på med. Att försöka höja den där lägstanivån till en nivå som man är nöjd. Ja, jag är skitnöjd med detta som jag har gjort idag.